433. En bit brinnande magnesium har temperaturen 3500 grader Celsius. Vilken våglängd har högst intensitet? Detta styrs av vinds förskjutningslag. Våglängden med maximal intensitet, lambda m, multiplicerat med temperaturen, är lika med en konstant. Och den konstanten är 2,898 gånger 10 till minus 3. 3 ska det stå där. Och här vet vi temperaturen. Det som är lite lurigt här är att det är grader Celsius. Det måste vara Kelvingrader för att vi ska kunna använda den här formen på korrekt sätt. Så T Kelvin är då 3500 plus 273. Så det vill säga 3773. Nu har vi det i rätt enhet och nu kan vi bestämma den här våglängden. Och det är konstanten 2,898 gånger 10 till minus 3 dividerat med temperaturen då uttryckt i Kelvin, 3773. Och det här får jag till strax utanför det synliga, det är 768 nanometer. 768 nanometer. Det är precis ute i det infraröda, vi kan inte riktigt se det här tror jag. Det är svårt tror jag. Är strax utanför. B. Hur stor är den totala emittansen? Emittans, det är den här Stefan Boltzmann. Den ges av sigma. Inget bara sigma. Sigma multiplicerat med temperaturen upphöjt till 4. Och sigma är en konstant. Den är 5,67 gånger 10 upphöjt till minus 8. Och sen så ska vi då multiplicera med temperaturen upphöjt till 4. Så det är 3, och det ska också vara i Kelvin. 3773 upphöjt till 4. Ett mycket stort tal blir detta. 11 och en halv ungefär megawatt per kvadratmeter är svaret då.